Söndagens avsnitt ska handla om tennisövningar innan bordtennisträningen. Och tennisövningar är jätteviktigt för att få upp rätt temperatur i musklerna. Det är även bra för att träna upp rörligheten och koordinationen, vilket är väldigt viktigt för bordtennisspelare. Att få upp temperaturen i musklerna och lederna, det är jätteviktigt för att undvika onödiga muskelsträckningar. Det är också viktigt att alla tennisövningar innan bordtennispasset, att de är rytmiska. De är dynamiska. Nu så ska Loa visa lite övningar här. Hur det kan se ut med tennisövningar innan bordtennispasset. Första övningen, nacken. Du är riktigt på att stretcha nacken alltså. Andra övningen, tar ni händerna om axlarna och så snurrar ni framåt. Och sen bakåt. Nu kör vi lite kort här. Alltså 30-45 sekunder per övning ska det vara egentligen. Men vi kör lite kortare. För att avsnittet inte ska bli 20 minuter långt. Det orkar ingen titta. Okej, nästa övning. Här. Då ska vi fortsätta med axlarna. Här är det viktigt att vi har raka armar och att vi försöker nästan som man kramar någon. Man tar ut armarna här riktigt ordentligt. Och så tar man armarna framåt. Stor cirkel. Och så bakåt. Fortsätt Loa. Och sen ska Loa prova på, detta är mycket koordination. Han ska ta en arm framåt och en bakåt samtidigt. Det löste jag. Och sen kan Neymas, hållet. Neymas problemas. Exakt. Sen går vi ihop med benen och så vrider vi överkroppen. Vridningen använder man ju i bordtennis. I de flesta slagen. Bra. Där är vi kvar och så värmer vi upp ryggen här. Doppar vi så här. Bra. Klassiska möllan, säger man på danska, men klassiska väderkvarnen. Mölla på skånska också, vi har påpekat. Ja, vi har mycket möllor i Skåne. Ja. Och så ner på insidan av foten, Loa. Så kör han här. En på varje fot. Var känns det där, Loa, nu när du värmer upp det här? Känns i hela benet och framförallt baksidan då, tycker jag. Bra. Ja, och så kör han två på varje så att han tänjer. Eftertänning. En, två. Var tänd där, ja. Mycket bra. Bra. Nu ska han ställa sig bredbent Loa och så ska han ta bröstmuskeln bak, en, två och sen ner på motsatt ben. Fortsätt Loa. Sådär.
Stå kvar bredbent, Loa, så kör du två fram och två bak och två upp. Vad känns det här nu då? Baksida igen, men även om jag kommer upp lite i ryggen tycker jag. Känns det i magen också? Ja, lite. Man sträcker ut magen. Precis. Precis. Bra. Härligt. Då så ska vi träna lite balans samtidigt som vi tränar baksidan. Rumpan kan man säga. Röven. Benpendling. Stå stilla med det ena benet och så upp med rakt ben där. Jag har ganska tajta shorts så det är bättre Loa att göra. Ja, man har balans. Spänn magen lite. Där ja. Känns det i rumpan där Loa? Ja, gör det. Härligt. Så byter du andra benet. Det också. Ja. Bra. Då kör vi lite för ljumsken här. Benpendling till sidan. Så byter ni ben. Spänn magen så är det lättare att hålla balansen. Ja, det hade behövts. Sens balans in i Skåne. Jag jobbar med bålen så är det lättare med balansen. Handlederna. Loa. Handleder och fotleder. Samtidigt. Samtidigt, ja. Knakar det till gott. Och så knäna. Gungar ni lite här. Gör nu det här innan passet så undviker ni onödiga muskelsträckningar. Kör hårt där ute. Livet är bäst.